Vi välkomnar fram på scen Hans Kungliga Höghet, prins Carl Philip. Jag vet verkligen att det ligger mycket slit bakom vad ni har presterat här idag. Det här är fjärde året i rad som jag har fått förmånen att få sitta med i hedersjuryn för årets kock. Jag är verkligen imponerad av alla tävlingsbidrag som varit idag. De har varit hög kunskap och hög kreativitet, ett hårt arbete och med en genuin matglädje som dessa herrar förmedlar. Och det är timmar och åter timmar av hård träning och hårt slit, både i köket och utanför. Ja, nu kan man ju säga att det kanske inte är så synd för juryn att sitta och bedöma den här otroligt goda maten som vi har fått äta idag. Däremot så är det ingen enkel uppgift. En uppgift att välja och utse årets vinnare. Och särskilt inte när nivån har varit så hög och så jämn som den har varit idag. Men juryn har utsett en vinnare. Den har gjort sin uppgift och så här lyder motiveringen. Motivering. Med rötterna i den svenska traditionen, men i ett nutida utförande. Då så. Vinnaren av Gastronomiska akademins mejerimedalj i guld går till... Jimmy Eriksson!